tror faktiskt aldrig jag bestämde mig för att bli konstnär eller att jag skulle jobba med konst. Jag har alltid varit kreativ och tyckte att det var spännande att skapa saker. Och jag växte upp i en familj där alla höll på att skapa på något vis. För mig var det ett sätt att också kanalisera alla känslor. Jag var ett barn som hade mycket energi och mycket känslor och stor fantasi. Och nästan ibland svårt kanske att skilja lite på verkligheten och fantasin. Så att skapa var ett sätt att gestalta det man upplevde. Jag älskar att jobba väldigt nära ett material och utforska det. Jag känner mig ganska blind. Alltså jag hittar inte riktigt min berättelse utan att ha händerna i ett material. Och på något sätt ställa frågor till det där materialet och leta efter svar som jag kan plocka upp. Så det är en ganska intuitiv process. Men frågorna jag ställer tror jag ställer lika mycket till mig själv. Jag kom ju till Kosta på grund av stipendiet. Ulrika Hydman-Wallins minnesstipendium. Och en del av det stipendiet var att man fick komma till Kosta och experimentera med glas. Så jag började direkt med att testa massa olika strukturer. Vad blir skillnaden om man drar ut eller om man blåser ut? Eller hur blir det om man häller på pulver eller om man använder en färgtapp? Eller vad ger det för liksom, klang i glaset? Gyromitra, det är ju en rätt så böljande, veckad form med en tunn kant och ett innandöme som är lite i motsats. I den titeln så ligger också, den består ju av två ord, gyro och mitra. Och gyro är ju ett balansinstrument och mitra betyder invecklad, komplicerad. Och det är väl lite så jag använder konsten, tänker jag, på något sätt. Att försöka balansera någonting som är ganska inlindat eller invecklat och försöka veckla fram. Och det är väl ett sätt att försöka förstå mer om sig själv och mer om världen runt omkring. Så det är gyromitra. Men jag kom ju ifrån ett ganska jordigt, torrt uttryck som jag har sökt mig till i leran. Så jag tror att det var ganska naturligt att jag försökte överföra det till glas. Alltså att den här väldigt glittriga, blanka var nytt för mig. Jag visste inte riktigt hur jag skulle förhålla mig till det. Så i början så blästrade jag väldigt mycket och jobbade med ytor för att försöka få bort glaset nästan. Och sen har man ju blivit mer och mer hemma i glasets värld. Och det är väl först nu, några år senare, som man börjar tänka glas och utnyttja riktigt glasets kvaliteter på ett annat sätt. Så idag väljer jag kanske mer material ut efter vad jag vill berätta. Vissa material kan man få en helt annan känsla i än ett annat. Geomancy har jag jobbat med i många olika skepnader och material, men det är någon slags grundform som alltid är där. Och den formen, det kan ju vara som det är som en trädkrona eller det är livmodern eller det är det är bara en form som jag hela tiden dras till, som jag inser att jag har gjort om på massa olika vis. Men geomancy är också ett samlingsnamn för någonting som uppstår i massa kulturer runt om i världen där man under många tider har försökt att spå sin framtid genom att tolka naturen på olika vis. Jag inser väl att jag på något sätt ägnar mig åt någonting liknande. Att jag sätter igång någon slags process som ofta handlar om vatten och värme och vatteneld och fart på olika tyngd och sådana saker gentemot ett material och tolka de spåren. Sen tolkar ju inte jag mitt öde utan jag kanske tolkar det mer konstnärligt om vad det tillför i min berättelse. Vanligtvis så tror jag att jag blir förknippad med skogen.
Och det är ju sant i en väldigt stor del, för att de mötena som ägde rum där, liksom både möten med träd och stenar och djur till vänner som man lekte med, blev också symboler för viktiga saker som har präglat vem jag är. Så jag gestaltar oftast inte skogen så realistiskt, utan det är mer symboler för känslor eller saker, upplevelser som jag har fått där. Så det kändes ganska naturligt för mig att göra min variant av svamp. Det är de här snabba besluten i hur man formar det som gör att det blir väldigt levande. De böjer sig lite av värmen och det blir på något sätt ett slags växande där inne i hyttan. Jag har ju döpt dem till Wonderland, för jag tycker att det är lite Alice i Underlandets känsla också. Någon slags magi som finns där kring svampar i alla färger. Tanken bakom dem egentligen är väldigt enkel, att det skulle kännas lustfyllt och det skulle vara liksom känslan av det där solmogna bäret på något sätt. De ser på något vis likadana ut, men om man tittar på varje sån här liten bubbla så är den inte likadan som bubblan bredvid. Och det gör att om man inte sätter dem i exakt samma vinkel så blir de alla lite olika, precis som bär är, att de inget är andra likt. Oftast så jobbar jag ganska förutsättningslöst. Man har en ganska vag känsla av vilket håll man vill. Och sen så blir det den här tiden med materialet att man måste liksom prova och testa. Och det är då först jag kan se egentligen nästan lite fel, men det är nästan mer att man känner när det inte stämmer. Och sen så börjar man leta efter det som stämmer. Raggedy betyder lite så. Trasa, lite worn. De har ju en rätt rufflig känsla. Det är väl ganska typiskt för mig också det här när man söker ett uttryck, att faktiskt på något sätt kopiera det uttrycket i processen. Om man vill att någonting ska se väldigt skört ut så kanske man liksom eldar upp allt runt omkring så det bara blir ett litet skelett kvar. Och i den här processen så har vi jobbat med en gammal italiensk glasteknik där man lindar tunna glasrör runt en post och sen slår sönder den medan den är varm och sen värmer på så att allting får smälta och trasas ihop. Och det är då du får det där väldigt organiska uttrycket av just den känslan. Så tycker jag om att jobba, att jag istället för att bygga upp det väldigt detaljerat så här, försöka hitta en process som har ett uttryck som jag söker.